Det var under en interpellationsdebatt i riksdagen med socialministern, kristdemokraten Göran Hägglund, som socialdemokraten Monica Green blev ordentligt upprörd. Även om Göran Hägglund här nu står och räcker ut tungan åt mig. Även om han gör det, gjorde jag verkligen. Även om han gör det, så tycker jag att han ska fundera på att satsa på kommunerna och landstingen och se till så att vi får bra kvalitet där. Och inte räcka ut tungan till dem som pläderar här i kammaren. Jag tycker vi är värda ett bättre hanterande, Göran Hägglund.